hos de flesta finns det väl i alla fall någon form av längtan att ha ett hyfsat ekonomiskt, om vi säger på det viset. Men det är ju väldigt sällan det lyckas. Det visar sig. Omkring och drömma om ekonomisk välfärd idag. Det är väl helt naturligt, så gör ju också jag. Men inte man ju rik. Nej, inte fan blir man ju rik. Men det tog slut igår, så nu blir det handla på kredit. Jag löste ut en lottovinst och blev så rysligt glad. Sen fick jag konstatera att det nog inte gick så bra, för inte fan blir man ju rik. Nej, inte man ju rik. Och samma lever av bilen och alla stålarna får rik. Finansministern talar om ekonomin ska bli så bra och folk de applåderar, men fattar vad han sa, för inte är man ju rik. Nej, inte man ju rik. Och jag undrar börjar suga för man kokar soppa på en spik. Livet bjuder på strid varje dag. Försöker jag att skratta och le och vara glad fast jag inte blir rik. Fast jag inte blir rik. För om man gör en vacker dag får man ju inga stålar med sig dit. Nej, inte man rik. Nej, inte man rik. Nej, inte man ju rik. Man blev ju inte rik. Man ju rik. Nej, inte fan blir man ju rik. Nej, man är inte rik. Men när man dör maken har så man ju inga stålar med sig dit. Vad ska jag ha?